Look, it's that foreign bloke. Hello. Yeah, sorry, man. Take it easy. De är fina flickor. Vet du om mig? Vet du om mig? Vet du om mig? Vet du om mig, moj? Vilken nu? Alla mjöj. Ja. Pictures now. Mina flickor. Mina flickor. Nej, då mig. Vad är det då mig? Andela mig. Hela mig. Då mig. Då mig. Ja. Wow, wow, wow. Fina flickor. Big girls now, yeah.